Hallå, hallå. Idag har jag arbetat med att förbereda ett studentmöte som vi ska ha i Pukeberg, där Linnéuniversitetet har bland annat designutbildning, Pukeberg i Nybro. Och på onsdag nästa vecka, den 13 april, så bjuder vi in alla studenter som pluggar där till ett möte med Linnéstudenterna och med Nybro kommun. Där ska vi bland annat prata om vilka rättigheter man har som student och vad man kan göra om man har fått problem. Vi ska också prata om lite studentrabatter och andra förmåner som man har både som student i allmänhet och som medlem i Linnéstudenterna i synnerhet. Nybro kommun kommer att delta för att de vill ha studenternas synpunkter och åsikter om sin nya översiktsplan, det vill säga hur staden ska bebyggas och utvecklas framöver. Och då tycker de det är viktigt att få studenternas perspektiv på det. Till exempel var studentbostäder ska finnas och var det ska finnas cykelbanor och annat. Så passa på att komma dit och påverka Nybros framtid. Nybro kommun kommer också bjuda på lunch till alla studenter som kommer dit. Men för att veta hur många lunch som ska beställas så är det viktigt då att du anmäler dig innan klockan 11 den 12, alltså på tisdag. Och det gör du till institutionssekreterare Kristina Björnvall ute i Pukeberg. Så gör det och varmt välkommen!